Hei og wow, gang til å komme til Nygrann med Rassavag. Pessig. Riktig, i dag vi skal rekte på Triffe. Kan du høre mig? Husker du Triffe? Jeg husker navnet hans. Det er han fra This is Sweden. Husker du der, da var den cella i midten? Ja. Så var de jo rappet inn i den. Og så rappet de, og så var det en syk historie. Ja, riktig, riktig, det er akkurat den, det er akkurat den. Så i dag han er ute med en ny låt. Jeg tenkte, hvorfor ikke Triffe, talentfull artist der borte i Sverige? Jeg blir bare glad når jeg hører at han kommer ut med en ny låt, rett og slett, altså etter forrige låt har rektet på av han. Skal vi bare starte med den? La oss bare starte. Gå an det, subscribe, folkens. 5 kommer slutten av 2022, like, go. 3, yes. 2, 1. Akta kniven, du blir huggen, bror. Akta så det inte är din egen bror. Ey, försöker leva, finner ingen ro. Min bror kan inte sova, han är shaitans ord. Kan Sverige vakna för vi spiller blod. Mammorna går sönder och de finner tron. Om du är 100 sätter vi mitt bord. Överallt det sker bara flera mord. Mamma mosa åt mig, min son var en man. Hela denna vägen jag lovade den varit brant. Men jag svär jag ska till toppen och skåla dem perian. Bro, den här är också lyrics. Den är den, den är det. Ey, ingenting är lovat, ta vara på det du har. Kan räkna mina vänner på fingrarna som är kvar. Min bästa vän han dog för ena han kände hat. Och båda de var bröder och tuggade varje dag. Det sjukt det kan vända när bröder de byter lag. Jag ångrar att jag satt den dagen det blev begravd. Livet kan förändras och vändas på några dagar. Finns det ingen fucking peace istället för göra walk. Gud, kan du höra mig? Djävulen han viskar, vi förstöra mig. Ta ett blås, låt Mary Jane bedöva mig. Fienden, de lökar, de bedöva mig. Jag vill också leva, jag vill ha ett stadigt liv, bo i ett hus. Åka i en stadig bil, mannen jag tur. Tacka Gud att han ej tar mitt liv. Jag tog mig upp ifrån grunden här och trasig skit. Vänner bränner vänner och skickar dem på en go. Han hugger dig i ryggen och kallar dig för en bro. Förut jag bara tuggar, nu stänger. Det här ligger med Triffa, kommer med sån typ låter. Det är det vi tränger. Det är det vi tränger, man. Det är det han kommer med oss. Gud, kan du höra mig? Ja, Gud, kan du höra mig? Ja, jag vill ena, vi ska bli förstöra mig. Låt Mary Jane bedöva mig. Fienden de lökar, de vill döda mig. Big shout out till Triffe som kom med sådana låter. Tusen tack till dig. Och en annan ting jag vill säga sen. Det är det med. Han kom med bars. Da Kaos låt. Och det är det vi tränger. Musikvideon var helt grej. 100% ærlig, musikken var helt grei. Det var noen klips, kule klips her og der, men til slutt var det helt grei musikkvideo. Men jeg likte Triffe, ass. Jeg likte låta her, og likte This is Sweden. Hvis jeg ikke tar feil, så hadde han pleide at han låte med ZE. Han har kommet lang vei siden da, når det kommer til lyrics. Ikke det med at meningene til lyricsene har forandret seg, hvis jeg ikke tar feil. Han har mer dype lyrics nå, som har veldig stor mening i samfunnet. Det er sant, og jeg ønsket at akkurat her, at jeg kunne kjenne svensk 100%. 100%, ja. Vi forstår sånn litt. Litt, men ikke alt. Ikke alt. Som, det gjør vi ikke. Ikke like bra som norsk. Hvis vi ikke forstår alt sammen, da passer ikke det ting sammen. Det er sant, ass, bro. Det er sant, ass. Hør du? Da, liksom, da er det ikke. Vi vet at ting er liksom dype, men ja. Vi klarer ikke å forstå det, hør du? Ja, ja, det er sant. Jeg likte låten her, men jeg ser en ting jeg vil si til deg. Du ga veldig bra mening. Der er det her til folka her også. Men det var en ting du gjorde som var veldig søs. Hva? Du gjorde sånn her med hånda di, og så sa du dype samtidig. Så bare likte dere låta der, likte dere den ikke. Kommenter det nede. Big shout out til Triffe, 100%. Big shout out til Sverige. Og gutta, ta vare. Ja, peace.